Då är vi ett ställe som heter Amandas öga vid Vindomens strand i Hannes socken. Och här har vi hållit på och sysslat med sjöliv sedan 1980. Och idag är vi nog en 200-250 medlemmar ungefär. Målsättningen var kanske att bli 100 stycken. Men intresset för sjöliv och båtliv och bad och rekreation är stort. Och vi har ju medlemmar från när och fjärran, Stockholm, Norrköping, Linköping, Åtvidaberg, Valdemarsvik, lite överallt. Och Vindomen är en trevlig sjö. Det är en 1400 hektar stor sjö med massa vikar och flikar och många ställen som är fina att bada vid. Och vi gör ju även lite sjötransporter med den här båten. Så att en del får ju prova att se Vindomen också från sjösidan, om man säger så. Vi har fått stöd av banken, bland annat gällande våra bryggor. Och det började med för några år sedan när vi sökte ett bidrag till våran badbrygga. Så ställde banken upp och hjälpte oss. Och det här är ju saker som inte är gratis precis. Och för att kunna finansiera en sån sak så behöver man ha lite stöd. Och det har vi fått. Banken har varit väldigt positivt inställda till vår verksamhet. Och samtidigt gäller det också att man redovisar vad man har gjort. Nu har vi ett projekt i år som vi kallar för C-bryggan. Vi ska byta en gammal brygga till en nyare flytbrygga. Och den bryggan, avsikten är bland annat att underlätta för de som är lite rörelsehinder och äldre och så vidare. Och det har också banken ställt upp på. Så att vi är ju jätteglada för att vi har gått i hamn med det också. Kanon!